Jag har en godispåse och i påsen så ligger det en röd, sex gula och två stycken blå godispengar. Jag tar en godispeng utan att titta. Bestäm sannolikheten för att den här godispengen ska vara en blå godispeng. Det första jag gör här, för det behöver jag både för A, B och C-uppgiften, det är att beräkna hur många godispengar har jag totalt. Så det totala antalet och då har jag 1 plus 6 plus 2 6 7 8 9. Jag har 9 stycken totalt. Och sannolikheten då för en blå, det är det samma som antalet gynnsamma utfall och då har jag 2 stycken. Jag kan välja mellan så det är 2. Och totalt sett så hade jag Nio. Så sannolikheten är 2 niondelar.